Thank you.
Välkomna att fira gudstjänst med oss här i baptistkyrkan idag. Jag heter Bengt Arne Albinsson, är pastor här sedan ett antal år tillbaka. Kommer också vårt lovsångsteam vara med. För övrigt, vilka som medverkar, kan jag inte berätta för vem som har ett bibelord, vem som har ett tacksägelseämne, det vet jag inte om nu. Men det kommer vi se allt efter gudstjänsten. Nu ber vi. Tack Herre för att du är med oss den här andra söndagen i advent. Kom gode helige ande och var med oss och led oss genom den här gudstjänsten och alla som är med oss. Vi ber i ditt namn. Amen. Jubelrop, Jesus, vi jublar i dig.
vill prisa ditt namn, för du gör underbara ting. Dina beslut från forna tider med trofasthet och sanning. Se, här är vår Gud. Yes.
Now
vill verkligen lyfta upp namnet här idag. Det namn som ska leva för evigt. Tack Jesus att du är vår fasta klippa. Vi får sätta vårt hopp till dig. Vår förtröstan står till dig. Jesus, den eviga klippan. Tack Jesus för ditt underbara namn. Herre, som ger oss frälsning, som ger oss hopp för evigheten. Tack Herre för vad vi än möter, vad vi än går igenom. Av mörker och svårigheter så är du trofast Herre. Du är trofast och evig och du svarar alltid på våra böner Herre. Jesus, jag älskar dig. Du är nummer ett i mitt liv Herre. Jag tackar dig Jesus. Amen. Jesus, Herre, vi tackar dig för att vi får lyfta upp ditt namn den här dagen. Herre, att det är du som är värd i vår lovsång. Herre, det är du som ska ha äran för allt den här dagen. Herre, att du har gjort allt för oss. Herre, du dog för oss. Herre, du uppstod. Herre, och vi tackar dig för att du lever idag. Och tackar dig för att du är mitt ibland oss, Herre. Vi tackar dig för din seger på korset, Herre. Vi tackar dig för allt vad du gjorde för oss där. Att vi får aldrig glömma vad gott du har gjort för oss, Herre. Vi får bara påminna oss hela tiden om att du dog för oss. Och Herre, du uppstod. Herre, du lever och du är mitt ibland oss. Amen. Amen. Tack Jesus. Psalm 95. Tillbedjan och lydnad. Kom, låt oss ropa till Herren. Jubla till vår frälsningsklippa. Låt oss träda fram för hans ansikte med tacksägelse. Jubla till honom med lovsång. För Herren är en stor Gud. En stor kung över alla gudar. Han har jordens djup i sin hand. Och bergens toppar är hans. Hans är havet som han har gjort. Och det torra som hans händer har format. Kom, låt oss falla ner och tillbe. Böja knä för Herren vår skapare. För han är vår Gud. Och vi är folket i hans jord. Fåren i hans vård. Amen.
Forever.
Underbart att få lovsjunga Gud, eller hur? Hoppas du känner dig med, även du som finns vid någon skärm någonstans i landet. Välkomna med ni också. Texten ligger ju ute på skärmen så att du kan vara med och sjunga. Nu är det tid för det där bibelordet och det tackämnet som du hade med dig. Det där du känner att det här måste vi få tacka Jesus för. Och det där bibelordet som du kände att det här vill jag bli välsignad av, och jag vill välsigna andra med det. Gud välsigna oss. Ta tillfället. Praise the Lord. I read from the book of Psalm 122. I was glad when they said to me, "Let us go to the house of the Lord." And we are all here, standing inside the gate of Jerusalem. Amen. And I have a hymn to sing also. We might know this song. You can sing along with me. Trust and obey, for there is no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. When we walk with the Lord in the light of His word, what a glory He sheds on our ways. While we do His good will, He abides with us still, and with all who we trust and obey. Trust and obey, for there is no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Not a burden we bear, not a sorrow we share, but a toil He doth richly repay. Not a grief nor a loss, not a frown on our cross, but is blessed if we trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Thank you. Jag vill läsa psalm 43. Döm mig rättvist, Gud. Ta dig an min sak mot ett kärlekslöst folk. Rädda mig från falska onda människor. För du, Gud, är min styrka. Varför har du förkastat mig? Varför måste jag gå sorgsen trängd av fiender? Sänd ditt ljus och din sanning. Låt dem leda mig. Låt dem föra mig till ditt heliga berg och dina boningar, så att jag får gå in till Guds altare, till Gud som är min glädje och fröjd, och tacka dig på harpa, Gud, min Gud. Varför så bedrövad min själ? Varför så orolig i mig? Hoppas på Gud. Jag ska åter få tacka honom, med frälsning och min Gud. Amen. Filipperbrevet 4. Från vers 4. Ett mycket känt bibelord som vi får ta till oss varje dag. Att vi ska vara glada i Herren. Hon sjöng ju om det också här. Vad bra. Gläd er alltid i Herren. Än en gång säger jag, gläd er. Låt alla människor se hur vänliga ni är. Herren är nära. Bekymra er inte för något, utan låt Gud få veta alla era önskningar genom bön och åkallan med tacksägelse. Då ska Guds frid, som övergår allt förstånd,
Bevara era hjärtan och era tankar i Kristus Jesus. Amen. Brevet till Titus, kapitel 3 och vers 4. Men när Gud, vår frälsare, uppenbarade sin godhet och kärlek till oss människor, frälste han oss, inte för rättfärdiga gärningar som vi hade gjort, utan på grund av sin barmhärtighet. Han frälste oss genom ett bad till ny födelse och förnyelse i den helige ande, som han rikligt utgöt över oss genom Jesus Kristus, vår frälsare, för att vi ska stå rättfärdiga genom hans nåd och bli arvingar med hopp om evigt liv. Nehemja, kapitel 9 och en bit in i vers 5. Res er och prisa Herren er Gud från evighet till evighet. Lovat vare ditt härliga namn som är upphöjt över allt lov och pris. Du ensam är Herren, du gjorde himlarna och himlarnas himmel och hela deras härskara. Jorden och allt som är på den, haven och allt som är i dem. Och du håller dem alla vid liv. Himlens härskara tillber dig. Du Herren Gud som utvalde Abraham och förde honom ut från det kaldeiska ur och gav honom namnet Abraham. Du fann hans hjärta trofast inför dig och du slöt förbund med honom att ge åt hans efterkommande kananéernas, hittiternas, amoréernas, perisenas, jebusiternas och girgasenas land. Du lät dina ord gå i uppfyllelse för du är rättfärdig. Psalm 96, vers 1-6. Pjevajte Gospodu, blagosiljajte ime njegovo, javljajte od dana na dan spasenje njegovo, kazujte po narodima slavu njegovu, po svim plemenima čudesa njegova, jer je velik Gospod i valja ga hvaliti, strašniji od svih bogovi, jer su svi bogovi u naroda ništa, a Gospod je nebesa stvorio. Slava je i veličanstvo pred licem njegovim, sila i krasota u svetinji njegovi. Amen. Vad gott att få dela Guds ord. Vi ska ta med en del bönämnen nu. Vi ska be för alla er som är med oss via nätet. Vi har bland annat några som säger kom ihåg och be för oss. Och det gör vi både på onsdagar och här i gudstjänsten. En familj som finns med oss via nätet. De har ingen möjlighet att ta sig hit. Men de är jättetacksamma för att vi sänder. Så vi kommer ihåg er också. Det finns ytterligare några som har sänt in bönämnen via vår hemsida. Och vi lyfter upp det också. Det nämner jag om på onsdag, vår bönesamling. Sen tycker jag det är viktigt att vi ber för den situation vi är i vårt land och vår värld. Den nya mutationen omikron kan kanske inte farligare men verkar vara smittsammare. Och även det kan vi tänka på och be för. Och också tänka på att vi håller en viss distans. Vi behöver ju inte krama varandra. Det räcker, vi kan skriva kram i sms:erna. Men vi kanske inte ska krama varandra just nu. Och så är det den här skjutningarna. En här, en där. Hittar man människor som har blivit mördade. Eller befarat mördade. Det här vill vi inte ha i vårt land. Och ingen annanstans heller. Och vi som kyrkor har ett ansvar att be för det. Och vi ska lyfta upp det nu. Ska vi stå upp tillsammans när vi ber? Anders tar oss med i bön.
se en minskad smittspridning. Jag ber också för skjutningarna också, att de ska upphöra också. Jag ber om fred över vårt land på olika sätt, att du ska komma med fred över alla som är oroliga också. Tack också att du ser alla som följer den här gudstjänsten också. Kom med din fred över var och en som följer på gudstjänsten också på nätet. Amen. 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 Tack så mycket. Nu ska ni få sitta ner. De här bönämnen har vi med oss. Vi ska snart ta upp en kollekt. Och du kommer få upp ett swishnummer och ett bankgironummer också på skärmen. Så du har möjlighet att vara med och offra även där du är. För det är en del av vårt gudstjänstväsende. Jag ber inte om ursäkt för att vi tar upp kollekt. Det är inte så att vi håller några långa kollekttal och vädjar. Men det är en del av vårt gudstjänstväsende. Idag, den här gudstjänsten, så efter den så kommer vi ha en eftersits. Utöver lovsång och bön så har vi också brödsbrytelse. Slash nattvardsfirande för er som inte kan vårt vokabulär. På onsdag möts vi till bön klockan 19 och då är det här i kyrkan. Och på fredag så är vår bönesamling via Zoom. Nästa söndag, då har vi gudstjänst här klockan 11 och då har vi besök av vår missionär Ingvar Fredriksson. Han är med oss. Han är precis nyhemkommen ifrån Thailand. Där han jobbar bort på gränsen vid Laos. Och han är med oss här nästa söndag. Och det är vi tacksamma för och glada för. Så ska vi få med och ge en gåva medan vi också lyssnar till musik. Gud välsigne oss. Innan dagen ska dö, du har kallat mig vid namn.
Vad gott, få lovsjunga. Hoppas du är fylld av lovsång och tacksamhet i ditt hjärta. Satt en liten rubrik som du har sett, du som är med oss via nätet. Vår kärlek till Jesus. Vår kärlek till Jesus. Vi ska läsa två bibeltexter, båda från Johannes. Den ena i Johannes evangelium och det andra är Johannes brev. Så Johannes 3 och 16 och 17, så det är väldigt välkänt. Men det ska liksom betonas vad det är vi lever med och tror på. Så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son för att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Gud har inte sänt sin son till världen för att döma världen, utan för att världen ska bli frälst genom honom. Amen. Det är den ena sidan av situationen. Han har älskat oss. Den andra sidan, det är vår kärlek till honom. Första Johannesbrevets fjärde kapitel med början på vers 17. Så har kärleken nått sitt mål hos oss. Att vi har frimodighet på domens dag. För sådan han är,
Sådan är också vi i den här världen. Det finns ingen rädsla i kärleken, utan den fullkomliga kärleken driver ut rädslan. För rädsla hör samman med straff. Den som är rädd är inte fullkomnad i kärleken. Och så kommer det. Vi älskar därför att han först har älskat oss. Om någon säger att han älskar Gud men hatar sin broder, så är han en lögnare. Den som inte älskar sin broder som han har sett kan inte älska Gud som han inte har sett. Och detta bud har vi från honom, att den som älskar Gud ska också älska sin broder. När jag lyssnade i förra veckan på några adventsgudstjänster. Det är ju så, det är ju väldigt förnämligt. Nu kan man gå ut och lyssna på gudstjänster från höger och vänster och norr och söder och från andra länder. Och för det har blivit så vanligt, man livestreamar på det här sättet. Och så slog det mig. Det förutsätter att man älskar någon. Eller? När jag hörde de där vanliga adventstexterna från Matteus 21 kapitel, så tog det tag i mig. Vi ska komma till det om en liten stund. Det var bara en sån här cliffhanger. Gud älskar oss. Men älskar vi Gud? Och kom ihåg, att älska Gud är inte en prestation, utan det är en reflektion. Någonting jag tar in. Någonting jag bara sprider vidare av det jag har fått. Vi älskar därför att han först har älskat oss. Det är som är månen. Månen har inget eget ljus. Det är bara det ljus som kommer från solen som kan lysa upp. Och lysa upp också för oss en månklar natt. Men skulle solen slockna, slocknar också månen. Skulle Gud sluta älska oss, skulle vår kärlek också vara borta. Vi är beroendegjorda av honom och vi får reflektera ut hans kärlek i den här världen. Vi älskar därför han först har älskat oss. Det är det handlar om. Det är det vår kärlek går ut på. Det är därför vi älskar Gud. Varför då? Jo, därför vi har mött honom. Det är ingenting jag behöver prestera. Ingenting jag krampaktigt måste försöka göra. Utan det är bara ställa mig i strålglansen från honom. Och låta det ljuset få sprida sig. Både till Gud, tillbaka till Gud. Men framförallt till mina vänner runt omkring mig. Om vi säger att vi älskar Gud men vi inte älskar våra medvandrare. Säger ordet. Så är vi lögnare. Därför att den kärleken som du bara presterar själv är egentligen inte värd så mycket. Det är bara en liten gnista i förhållande till en hel brasa. Johannes 4:17 igen. Så har kärleken nått sitt mål hos oss. Att vi har frimodighet på domens dag. För sådan han är. Sådana är också vi i den här världen. Vi har frimodighet inför domens dag. Varför då? Har vi gjort någonting? Egentligen inte. Men har ställt oss i hans närhet. Och låtit ljuset från honom bryta in i våra liv. Så gå tillbaka till det här med texten i Matteus 21. Vi läser några versar. Det här man brukar läsa på första advent. Som en förberedelse för den kommande julen. Matteus 21, vers 5. Säg till dotter Sion. Se, din konung kommer till dig. Ödmjuk, ridande på en åsna, på en arbetsåsninnas föl. Lärjungarna gav sig iväg och gjorde som Jesus hade befallt dem. De hämtade åsnan och fölet och la sina mantlar på den. Och han satt upp. Den stora folkmassan bredde ut sina mantlar på vägen. Andra skar kvistar från träden
och strödde på vägen. Och folket, både det som gick före honom och det som följde efter, ropade: Hosianna, Davids son, välsignade han som kommer i Herrens namn. Hosianna i höjden. När han drog in i Jerusalem kom hela staden i rörelse. Och man frågade: vem är han? Folket svarade: det är profeten Jesus från Nazaret i Galileen. Det som fångade upp mig faktiskt, det var det: vem är han? Här lägger man mantlarna på vägen. Man bryter kvistar eller skär kvistar från träden och strör framför honom. Och säger: vem är han? Inte någon vacker häst, utan en åsna. Visserligen finns ett signalvärde som varje jude vet om, varför någon kommer på en åsna och inte en häst. Det är en fridssymbol, inte en stridssymbol. En liten parentes bara. När jag kom till en församling nere i Östergötland där jag jobbade ett par år, så hade advent före, hade de haft en gästpredikant. Så vaktmästare innan tala om för mig: nu får du inte göra som han som predikade här på första advent i fjol. Vad hade han gjort? Det fanns två vackra palmer där framme, en på varje sida. Han tog en kniv och gick och skar loss ett blad på varje palm. Och det var ju de finaste bladen på hela palmen, sa hon. Så får du absolut inte göra. Och det fanns inte i min tankevärld. Han heter Flori Liljegren. En del vet vem han är. Han var frimodig och ville åskådliggöra. Han både tog av sig kavajen och la på gången, och han tog kvistar och strödde ut för att visa: så här hände det på Jesu tid. Men frågan är: vem är det man hyllade? Och frågan är, som kanske behöver komma till oss: vem är det vi egentligen samlas omkring? Jag tycker om vårt lovsångsteam. Jag tycker de sjunger fantastiskt. Sångerna ni har skrivit är helt enorma. Och då är det många fler än lovsångsteamen som har varit med och skrivit sånger. Men det är inte omkring dem vi samlas. Absolut inte. De är med liksom vi andra för att hylla honom. Och det är inte omkring mig vi ska samlas. För då vore det väldigt lite bevänta här. Då kunde vi lika gärna gått hem igen. Kanske kaffe. Nej, inte ens det. Utan vi behöver få tag i: vem är det vi firar? Eller ställer vi också frågan: vem är han? Mitt i adventsfirandet. Den frågan borde vi få tag i. Vem är han? Han är kungen. Och kungarnas kung. Herrarnas herre. Han alena håller den här världen i sin hand. Och Bibeln säger till och med att genom honom och till honom är vi skapade. Inte bara frälsta. Till och med själva grunden till att du finns till och existerar i den här världen, det är han. Så allt liv som inte har sitt fokus mot honom är egentligen ett felaktigt liv. Skapelsen, tanken är att vi ska vara till för honom. Vem gick de ut för hylla? Ja, jag har inte så riktigt klart på det. Det var rörelse i staden. Vad häftigt. Många andra gjorde det. Och så kan det också vara bland oss. Många andra gör det. Alltså ska jag vara med där också. Men vad handlar det om egentligen? Det handlar om Jesus. Det handlar om honom. Så det är viktigt att vi har tag i det. Vad är det som vi firar när vi kommer till gudstjänst? Om det är advent, jul eller påsk, pingst. Eller någon annan helg mitt emellan. Eller när vi möts till samlingarna till bön på Zoom eller här i kyrkan. Vem är fokus? Vem är fokus? Vem har du gått för att möta till i bönesamlingen? Varför kommer du? Inte bara för att visa upp att du är där. Det finns ett högre själ. Och det är han, Jesus. Petrus skriver i sitt första brev, första kapitel, vers 7 och någon vers framöver.
Det här är, han verkligen sätter tummen på vad det handlar om. Äktheten i er tro är långt mer värd än guldet som är förgängligt, men ändå prövas helt. På samma sätt prövas er tro för att sedan bli till lov, pris och ära när Jesus Kristus uppenbarar sig. Honom älskar ni utan att ha sett honom. Och fast ni nu inte ser honom, tror ni på honom och jublar i obeskrivlig himmelsk glädje. För ni är nu på väg att nå målet för er tro, era själars frälsning. Äktheten i er tro. Äktheten ska prövas. Och den är värdefullare än guldet som har prövats eld. Och din tro kan också prövas. Och det är viktigt att du vågar säga, jag älskar Jesus. Jag älskar honom. Han är värd allt för mig. När vi möts här, den här adventstiden, eller efter advent, påskhelg eller pingst, så finns det ett fokus. Äktheten i vår tro är vår tro på Jesus Kristus. Och inte att vi försöker prestera tro, att vi inte försöker intala oss tro, utan vi låter tron från honom fylla våra hjärtan. Då blir det äkta. Det är inte din produktion av tro. Att du säger att jag tror, jag tror, jag tror, jag tror. Och till slut tror du inte ens på din egen bekännelse. Tron handlar om Jesus. Du kan inte tro och titta bort från Jesus. Du måste tro och titta på Jesus och följa honom. Så låt det vara det som präglar dig. I första Johannesbrevets fjärde kapitel läste vi. Vers 9. Så uppenbarades Guds kärlek till oss. Han sände sin enfödde son till världen för att vi skulle leva genom honom. Detta är kärleken. Inte att vi har älskat Gud, utan att han har älskat oss och sänt sin son till försoning för våra synder. Det är det handlar om. Har du sett det? Vad han har gjort för dig? Att han faktiskt bar bort din synd. Att han faktiskt är förlåtelse och upprättelsens Gud. I Romarbrevet talas om någonting som vi bör ha tag i. För att förstå vad det här handlar om. I Romarbrevets 8 kapitel vers 15. Ni har inte fått slaveriets ande. Så att ni på nytt måste leva i fruktan. Nej, ni har fått barnaskapets ande som i honom rop, och i honom ropar vi Abba fader. Anden själv vittnar med vår ande att vi är Guds barn. Det här vittnesbördet måste jag ha fått inom dig. Det är ingenting du bör intala dig varje morgon och säga, ja, jag tror att Jesus är min Gud och förälsare. Utan har du fått barnaskapets ande i dig, så är det någonting som påminner, som vaknar. Jag ska inte nämna några namn här. Som säger till er, välkommen till den här dagen. Jag älskar dig också idag. Du är också mitt barn idag. Innan du ens har hunnit gnugga sömnen ur ögonen. Du är hans egendom. Och han bara väntar på, när ska hon vakna? När ska han vakna? Så jag får tala om för honom hur mycket han betyder för mig. Oj, betyder vi någonting för honom? Det gör vi. Jag tror det är viktigt att vi ser det. I 19 versen, första Johannes 4 kapitel. Vi älskar därför att han först har älskat oss. Vi älskar därför att han först har älskat oss. Kan du ta in det? Din kärlek kommer inte från dig själv, den kommer från honom. Då håller den. Det kan gå upp och ner, vi kan ibland känna oss bristfälliga och svaga och misslyckade. Men kommer kärleken från honom, då säger han då, min bror, min vän, mitt barn,
jag älskar dig. Jag älskar dig, jag har dött för dig. När det står i Johannes 3:16, så älskade Gud världen, så inkluderade det dig. Och det är viktigt att få tag i det och förstå vad det betyder att din, att hans kärlek också har präglat dig. Egentligen ska jag läsa hela första Korinthierbrevets 15 kapitel. Men några versar i slutet. Vers 54. Jag skulle vilja läsa lite mer, men vi tar vers 54 och några versar framöver. Men när det förgängliga är klätt i oförgänglighet och det dödliga klätts i odödlighet, då uppfylls det ord som står skrivet: döden är uppslukad i seger. Du död, var är din seger? Du död, var är din udd? Dödens udd är synden, och syndens makt kommer av lagen. Men Gud vare tack som ger oss segern genom vår Herre Jesus Kristus. Du får del av det han har gjort när du är hans barn. Precis som barnen, åtminstone i den judiska traditionen och i stor del även i den västerländska traditionen, är att barnen ärver sina föräldrar. Det är sällan tvärtom. Barnen ärver sina föräldrar. Har full dispositionsrätt över allt det far äger så länge de är kvar hemma. Jag vet inte hur det är i era hem, men i den judiska traditionen var det helt klart. Så länge man var hemma på gården, så länge man var med, så hade man del av allt. Det fanns inget undantag och sa att det här får du inte röra vid, det här får du inte göra, utan allt. Du är Guds barn. Och du vet, nu rör vi oss på helt annat. Alltså det är många potens upp nu att få vara i Guds gemenskap. Den är helt annorlunda än det vi tänker oss. Allt Guds är ditt. Allt Guds är ditt. Allt Guds är ditt. Amen. Allt Guds är ditt. Allt Guds är ditt. Du har rätt till det. Kom ihåg det. Och sen har du att göra med hur mycket du har umgåtts med Gud för att förstå vad du har i honom. Kom ihåg. Kärleken som du älskar med. Som du älskar Gud. Den kommer från honom. Som månen reflekterar solens ljus. Så får du vara med och reflektera. Jag vet inte om du har hört det någon gång, men det borde kanske någon ha sagt till dig någon gång. Det lyser i dina ögon. Till och med när du kan se lite bedövad ut och lite tyngd ut, så finns det någonting där inne som lyser upp ändå. Det är inte hoppet, det är inte ute. Hopplösheten finns inte. Hoppet om himlen finns alltid. Vi är hans barn. Vi hör honom till. Psalmisten skriver i den 62 psalmen, verserna 2-3. Bara hos Gud har min själ sin ro. Från honom kommer min frälsning. Bara han är min klippa och min frälsning, min borg. Jag ska inte vackla. Bara hos Gud har min själ sin ro. Bara hos Gud har min själ sin ro. Stava på de orden. Fundera på om det här inte är någonting som gäller dig också. Någonting du kan behöva. Bara hos Gud har din själ sin ro. I den här världen har vi inte så mycket ro. Här i den här världen är bara ett jagande. Bara ett konkurrenstänkande. Här är bara att ta sig fram. Men hos Gud har min själ sin ro. Någon gjorde en undersökning, det var FNs, något av deras organ som gjorde en undersökning, och bara gjorde en konstaterande. Ju längre söderut man kommer, det var inte minst Afrika, ju fattigare är man, men ju gladare är man. När man kommer norrut så är man rik, men väldigt bekymrad. Tyngd. Kan det ligga något i det? Jag vet inte, jag har inte gjort en undersökning. Jag bara läste en FN-rapport.
Kan det vara så att materialismen har tagit glädjen ifrån oss? Materialismen. Så vi går bra på banken och aktiekurserna går åt rätt håll och det jag har på mitt konto inte urgröpas på något sätt. Tänk om vi kunde släppa det och förstå. Hos Gud finns all vår glädje, allt vårt hopp, all vår framtid, alla våra möjligheter. I Johannes evangeliets 14 kapitel. Och så jag säger, vers 21. Den som har mina bud och håller fast vid dem är den som älskar mig. Den som älskar mig ska bli älskad av min far och jag ska älska honom och uppenbara mig för honom. Den som har mina bud och håller fast vid dem är den som älskar mig. Så vad är det som styr vår kärlek? Jo, vi håller fast vid buden. Vi litar på honom. Det är vår enda trygghet i tillvaron och den ska vi vara rädda om. Den som älskar mig ska bli älskad av min far och jag ska älska honom och uppenbara mig för honom. Alltså finns det ett löfte om att du kan få se det osynliga. Du kan se det som ingen annan kan ha för tröstan på. Varför då? Jo, därför du håller fast vid hans bud. Amen. Det är ditt liv, det är din förhoppning, din möjlighet att få leva vidare. Lyssna. Ja, jag ska ta den här bilden. Jag funderar på om jag ska göra det. Men jag ska göra det. Om jag skulle säga till min fru att jag älskar dig, men aldrig skulle visa det, vad är det värt då? Om du säger att du älskar Gud men inte visar det. Vår Gud och vår Jesus är också känsliga. De ser om det håller det vi säger. Och att älska Gud, det är att sätta församlingen i centrum. Sätta offren i centrum. Sätta lovsången i centrum. Sätta bönen i centrum. Det är ett sätt att visa Gud, du är mitt allt. Och jag kommer till dig. Alltså att säga till någon, jag älskar dig, du är viktig för mig. Men inte visa det. Är lögn. Och det är viktigt. Samtidigt är det underbart att ha en fru som älskar en och en själv får älska. Men vi har ju haft några år tillsammans nu, 51 år drygt. Som vi har varit gifta. Och det blir bara bättre. Kan tala om för er som har några år kvar till 51. Det blir bara bättre. Om du säger att du älskar Gud. Visa det. Låt din omgivning se att du älskar honom. Att han är först. Att hans församling är först. Att hans syskonen i församlingen är först. Att ekonomin är först. Det är inte ett krav att offra, men det är en förmån. Det är inte ett krav att vara med på varje gudstjänst, men det är en förmån. Att få gå in i hans famn. I Markus 12. Så står det så här, vers 29. Jesus sa, det främsta av detta. Hör Israel, Herren vår Gud är en. Och du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, av hela din själ, av hela ditt förstånd, av hela din kraft. Sen kommer detta. Du ska älska din nästa som dig själv. Inga annat bud är större än dessa. Du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, av hela din själ, av hela ditt förstånd, av hela din kraft. Slå det. Men det handlar om. Det finns en Gud som längtar efter dig. Jag gång på gång kom att tänka på ett telefonsamtal jag fick för ett antal år sedan. När jag var pastor uppe i Norrland.
Vi hade en möteserie, han har berättat här för mig. Vi hade en möteserie med en man från södra Sverige som var med oss en hel vecka. Han bodde i kyrkan i en lägenhet där under kanske med 2 veckor. En dag, det var ju innan mobilernas tid, ska ju förklaras på en gång då, när så undrar ni. Ringer min telefon på expeditionen och så säger hon: kan du hälsa Lennart, det hette han, att jag vill att han hör av sig. Och så säger hon så här, och det säger Gud också. Det var länge sedan jag hörde av honom. Jag förstår att det var ett skämt, men det bet sig så fast i mitt inre. Jag pratade med Lennart, han skrattade till först och han tog tag i det. Det var någonting som var profetiskt. En underbar broder. Men kan det vara så att han behöver skicka en hälsning? Det var länge sedan jag hörde av dig. Och det är inte bara en sån här liten god morgon Gud bön, utan där han får tillfälle att prata med oss. Hör Israel, Herren vår Gud är en, och du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, av hela din själ, av hela ditt förstånd, av hela din kraft. Sen kommer detta: du ska älska din nästa som dig själv. Det jag vill säga, vet vi vem vi hyllar? Ställer vi också frågan efter gudstjänst: vem är han? Vem är han? Han är vår Gud. Hela tillvaron vilar på honom. Så de som försöker avsätta Gud som Gud, de kommer misslyckas. De som försöker avsätta Gud och tro att det går lika bra med någon annan Gud eller någon annan människa eller föremål, det funkar inte. Hela världen, oavsett vilken grundreligion man har, hela världen vilar på vår Gud, för han som har skapat den. Och jag barnsligt nog tror det. Jag tror att han sa och det blev. Han bjöd och det stod där. Även om det inte fanns så mycket som ett embryo till det ifrån början, så fanns det skaparord. Han bjöd och det stod där. Han kommer göra det i fortsättningen. Så hylla honom. Kungars kung, herrars herre, och älska Gud av hela ditt hjärta, av hela ditt förstånd, av hela din kraft, av hela din själ också. Gör det, ska vi be. Himmelske far, jag bara tackar dig för att du möter och välsignar varenda en som varit med i den här gudstjänsten. Herre, låt dem vända sina hjärtan till dig, Fader. Herre, vi bara tackar dig för att du är där och du längtar efter oss. Du vill sluta oss i din famn. Tack Herre för att du hör oss. I Jesu namn. Amen. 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 Vi ska låta våra lovsångare ta vid. Lovsjunga. Jag kommer tillbaka om en liten stund med en liten inbjudan och tar om hur du tar kontakt. Thank you.
Jag vill lova din namn för alltid, för evigt. Jag vill lova dig varje dag och prisa ditt namn för alltid i evighet. Låt våra lovsångare tas med ytterligare en sång. Jag tror vi kommer närma oss jultiden med den sången också. Och vi är på väg dit. Vill du ha kontakt för samtal så är bästa vägen, för idag har vi också brödsbytes här efteråt, så jag kommer inte vara vid telefonen. Utan smsa till mig så hör jag av mig i eftermiddag. Om du vill ha ett bönämne så tar vi med dig i eftermiddag. Och vill du ha kontakt, så skriv det, så kontaktar jag dig eftermiddag. Får vi be och samtala tillsammans. Gud välsigne dig. För övrigt kan du smsa dina bönämnen hela veckan också. Vi kommer att ta upp dem i så fall på onsdag. Vi tar upp dem i vår Zoom-bön på fredagen. Och vi tar upp det nästa söndag om du vill det. Jag vill be tillsammans med oss nu. Jag vill be för dig som är med via skärmen. Även du som finns på sjukhus, du som finns på någon institution. Gud ser dig och vet vem du är. Om du säger till Gud, jag vill ha kontakt med dig, så kommer jag inte göra dig besviken. Himmelske far, jag bara tackar dig för att du finns här i vår gemenskap nu. Du finns också vid varje skärm där någon är med, Fader. Tack Herre för att du är med varenda en. Och jag ber Herre, välsigna oss som finns här i kyrkan idag. Välsigna oss när vi går vidare till brödsbrytelse här om en stund. Tack Herre för att du finns med då också. Och vi överlåter oss till dig. I Jesu namn. Amen. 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 Gud välsigna oss. Vi faller ner och tillber dig. Vi sjunger ut ditt namn. Vi faller ner och tillber dig. Jesus Kristus frälsare. Vi ropar Hosianna, Hosianna. Ta
Jesus Kristus frälsare, vi ropar.